Vi ska hylla en av årets hjältinnor. Igår så var det den här årets mamma-middag, nämligen. Och då hyllade man flera olika mamas. Mm. En av dem var Margot Dietz. Mm. Vem är det? Jo, men följer inte du henne? Nej, jag gör inte det. Men det när jag har sett det här så kanske... Ja. Ja, kika på det här. Come back, what if I could? It's clear to me. La tire, alltså jag dör, vad fint det är ändå. Det är en bebis. Coolt initiativ. God morgon Margot, grattis till, ja, men grattis till allt. Ja men gud, tack så jättemycket. Det var så vilken häftigt. Fin film. Ja, den är jättefin och det var ju ändå bara delar av den filmade resan som vi fick följa med dig på när du fick barn. Ja. Vad var det som gjorde att du bestämde dig för att ta med alla oss som ville på den resan? Det var nog lite slumpen att vattnet gick där på 7-Eleven och att jag hade kameran i fickan. Och då kände jag att det var ödet. Det var meant to be. Hur var det att göra det sen? Vad minns du och under den här... Gud, alltså jag har ju faktiskt fortfarande aldrig tittat på filmen. Så att jag tycker att det är lite tungt. Men... Uff. Du hör själv nu att du ja, jag hör nu. Att vi samtidigt har liksom visar på bilderna. Men du har alltså inte tittat på den själv? Nej. Det var ju oväntat. Jag kollade lite på klippen där 2 veckor efter att vi hade fött barnet. Ja. Och då blev så himla mycket minnen och så himla starkt. Ja, nej, men det förstår jag faktiskt. Ja. Det kanske kan vara bra i för sig när man har fått barn att man får ha de minnena man har av det på något sätt. Det är ju kanske lättare för oss som tittar på det som inte var där faktiskt. Du blev i alla fall årets nykläckta mamma. Ja, jätteroligt. Ja. Vad har du fått för reaktioner kring det här projektet, Margot? Menar du förlossningsfilmen? Ja. Ja, alltså det har varit den bästa responsen jag någonsin har varit med om. Jag är så tacksam för alla mammor där ute som har skrivit fina ord och att jag har hjälpt dem genom deras rädsla. Och även så här, barnmorskor som har ringt och mejlat om att jag har hjälpt så mycket kvinnor. Så jag är så tacksam för det. Bra. Kul. Vi sa barnet tidigare. Vad har barnet för projektnamn? Arnold. Han hette ju Pablo i magen, men han heter Arnold nu. Vi trodde det var en Pablo, det blev en Arnold. Grattis till dig Margot, grattis till Arnold och tack för idag. Ja. Du, tusen tack. Ha det så bra, tack för att vi fick ringa. Vi ska gå vidare i Nyhetsmorgon, eller ville du säga någonting? Ja, men jag vill bara säga att vi skickar en passning till YouTube om man vill se hela det här paketet. Ja, absolut. Då kan man kolla upp Margot Dietz helt enkelt.